Ja, men tja, välkommen till Jalby, Sven här. Vi besökte i helgen det stora amerikanska varuhuset Costco. Och vi gick igenom då en avdelning med massor med snacks, klubbor och gudarna. Ja, nötter och sånt där. Snacksavdelning, och det var på begäran av en tittare som ville veta hur det såg ut alltså. De 3 första minuterna fick jag byta ut mot musik och ja, det surrade så pass mycket så att ljudet var så där alltså. Och sen var vi där dagen efter och filmade sista gången. Ja, det sista som jag missade på första. Och det gjorde jag direkt på morgonen innan allt folk hade kommit. Och då kan man höra vad jag säger. Så häng med nu in på det stora amerikanska varuhuset Costco. C-O-S-T-C-O, ingenting annat. Så får ni kolla. Rostade nötter olika slag alltså. 249 kronor för 1,1 kilo. Makaron. Ja, någon mandel eller sten av något slag. Maracona salta. 175 kronor för 1,5 kilo. Salt and pepper snacks mix. Ja, det är väldigt fint, god anordnat så här. Alltså jag gillar de här burkarna så här. Kirklands då med choklad och så på. Mandel är det. Russin med choklad. Jag är ingen större fan av just russin. Om man nu gillar wasabi
på nötter så finns det 99 kronor för 800 gram. Ja, men tack för att du tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen gör er dag på ett eller annat vis och jag inspirerar er till både det ena och det andra. Det finns ju mycket att välja på där i den där butiken, så får ni ha det. Tja!